Jag skrev min avhandling om uh, transparens och ansvar i offentlig verksamhet när man går från den gamla byråkratin till en ny byråkrati. Uh, uh, så är jag på University of Texas at Dallas. Där jag har också då en amerikansk Paul svensk juristexamen. Varför jag hamnade i den här situationen. Då. Och det här är något som intresserar mig att det handlar mycket om hur vi, vad vi vill driva samhället. Internet kommer förändra oss, vi vill ni inte. Sen vill jag ha lite definitioner. Nu håller jag på att tappa här. Nej, det här. Uh, alla har vi olika definitioner men jag vill ändå spela upp dem så att vi sätter liksom, uh, agendan. När jag säger öppna data menar jag datamängder från offentlig sektor som människor kan ladda ner och bearbeta själva. Det är som alltså man för över data. Antingen så lägger man dem i en deponi eller no, att man kan ladda ner dem i en API. Och det är, så bara för att ge ett exempel, det är 10 terabyte av digital information. Det kan vara 10 terabyte, kan vara 10 gigabyte, 10 megabyte, men det är stora mängder data som bara kan skyffla över människor. Om de vill kan de ta emot dem och ladda ner dem. Uh, PSI-direktivet skilja ifrån det här. Därför att jag ser det som EUs syfte EU syfte ekonomiskt och eftersträvar en växande marknad för informationstjänster på återanvända offentliga data. Syftet är rent kommersiellt, man ska öka tillväxten. Och var så EU tänkte. På 90-talet så såg man att, att USA hade ett försprång när det gäller informationstjänster och att man kunde effektivisera samhället genom att göra det. Men det är det som driver kommersialiseringen. EU hade inga demokratiska ambitioner. Och Det tänker jag inte växla något mer på. Men det är rent tillväxtdrivande. Och Då ser jag tio friska miljarder. Det är alltså pengar som ska snurra. Sen ser jag Sveriges offentlighetsprincip. Vi ser vi har varit offentliga sedan 1766. Och, det, och det, Tanken med det är traditionellt att du begär en kopia på en upprättad handling. Tio, tio papper. Jag försöker bara visualisera skillnaden här med de här tio som återkommer. Och 1766 eller vad det var, då, då sa man att vi behöver liksom inte längre uh, stycka folk för högmålsbrott om de tycker vad kungen redan har godkänt. För I och med att, i, i sken av enväldet då, så Kungen fattar allt och har kungen godkänt det här, då får du trycke. Det börjar alltså som en straff eftergift för högmålsbrott. Sen rullar det vidare, att man kan begära ut då offentliga papper och så vidare. Men en väsentlig skillnad. Då. Nu ska jag vara kort, för nu återkopplar jag lite till morgonen. Va, vi, så. Så vi ser också en utveckling, och det här gör en brygga till vad vi sa i morse. Vi hinner i tekniken. Så när vi började med internet så gjorde vi 80-talets administrativa flöden snabbare. Men det här, nu börjar vi förändra våra beteenden. Vi uh, kommer också få ett samhälle där folk är lite mer distanserade. Och frågan hur det här innebär när det håller ihop vår, vår uh, demokrati. Vi har ett mer mångfacetterat samhälle, ett ökat ifrågasättande. Jag sa i morse att hyllans hörna-epoken är över. Och uh, Det leder till större krav på offentlig service och social förändring. Så, och Då kommer en data in i den demokratiska kontexten. Kan öppna data stärka tron på samhället? Ett samhällets största, största problem det är att övertyga människorna om att man kan erbjuda det goda samhället i framtiden. Så förtroende för samhället är mycket framåtblickande. Anledningen för att folk betalar in skatt är för att de tror att de får pension 2040. Alltså jag bara säger att det är riktigt mycket framåt och det är kan öppna data vara ett medel till. Och det här, och då säger jag att man, man pratar om fem utmaningar. Vårt samhälle skapar genom ekonomisk överflöd och konsensus. Och hur klarar vi bristen i framtiden? Uh, jag tänker inte spinna mer på det, för ni har så många powerpoints ni andra. Men däremot har vi fyra kanaler. Man ser... Fyra kanaler för informationsöverlämnande från offentlig sektor till folket. Det, det, har vi liksom sagt, det finns fyra kanaler. Ett, proaktivt och frivilligt informationsöverlämnande. Det är open data. Att man lägger över till folket information och data. Sen får folket bestämma om vad man vill ha, ladda ner och så vidare. Medverka att utge begärda kopior på upprättade handlingar. Internationell freedom of information. Men också då offentlighet i en tryckfrihetsrättslig kontext i Sverige. Tre, Möten och protokoll, riksdagstryck, medierapportering. Och fjärde Sätt information. Det är läckor, det bara rinner ut i organisationen. Och Det kan vara rätt störande. Då. Uh, och den <tryck> Piotrowski skrev en bok om det 2007. Okay. Så då går jag tillbaks till de här definitionerna. Så öppna data då blir det proaktiva utgivandet. PSI-direktivet mer ekonomiskt och offentlighetsprincipen det blir alltså vad man säger kanal 2. Och kanal 1 är open data, jag vill bara separera dem. När vi pratar öppna data så har det här samhället lagt ner ungefär 1-2 procent av BNP. Det är alltid stora pengar om man snackar procent av BNP. Användning för att samla in data. Vi har mycket data i Sverige som är högkvalitativ. Utan enkla anledning att vi har haft en bra statsapparat som vi ärvde från det Karolinska enväldet som rullade in i socialdemokratin. Så att den statsapparaten har nogsamt, och detaljrikt och systematiskt samlat data under lång tid. Så Sverige har internationellt totalt världsledande vi har alltså data som är högkvalitativ långt in i 60-talet utan för mycket brus. Och, man har varit väldigt duktig här. Alltså. Ekonomiska uppgifter, förvaltningen är intressant. Juridiska data, beredda ärenden i närmaste styrelse. Det här låter väldigt bra. är som jurist. Alltså. Beredda ärenden. det man. Ja. Uh, statistik från här samhället, kärnkraft, och Sverige lägger ner mest industrier samma, samma data. När man snackar open data här också, du, du, jag är inte bekänt att Jordbruksverket säger att Sverige har 867 42 kor. Eller man bryter ner det på 11 köttraser. Det har egentligen ingen betydelse för mig. För mycket med vi säger open aid och så vidare, det är väldigt stora puckar. När jag ser det här, det är egentligen det här jag skjuter in mig på hårdast. Där att man kan se ända inte till exempel vad som sker i offentlig verksamhet. Ända ner på faktura -nivå. Uh, Internationellt sett, nu kommer jag jobba snabbt här. Elitserien när det gäller att öppna upp data i världen är Australien och Storbritannien. Jag säga. Division 1 är Kanada, Nederländerna, Nya Zeeland. Division 2, Norra. Division 2, <här> ja, Norra. Sverige, Tyskland, Frankrike. Och Då kan man förklara det här med <här> Med en massa olika saker. Men det, det finns egentligen bara en enda riktig förklaring som är framforskad. Och det är att myndighetskulturen... Eh, vi, det här är alltså, om man tittar på länderna, alltså, vi som har traditionellt centralstyrd Frankrike, mycket centralstyrd. Allting utgår från Paris, Tyskland. Weberiansk myndighetskultur, centralstyrd. Sverige likaså. Väldigt central statsförvaltning. Medan Australien och fria världen är lite mer fly-by-wire. Eh, också i och med att de har en lagstiftning som inte är kodifierad av parlament utan som kodifieras genom rättstvister, blir lite mer adaptiva. Då. Bara nämner det, så man säger att det är en kultur när vi kanske har en svårighet med myndigheterna, för dem att säga att vi ska medverka till det här, så är det också synen på statsförvaltningen. Statsförvaltningen är central här. Eh, Mer dirigerande. Frågeställningar. Om man ska frigöra det här, hur ska det prissättas? Geografisk data, man var ute på landet dit och samma data på 70-talet. Om man ska räkna upp det med ränta, då blir det en förmögenhet. Om du, Alltså prissättning, nuvärlden och allting. Och hur mycket? Eh, åtkomst och i vilken tid? Hur ska man få det här? Hur ska det lämnas över? Vem äger? Hur definierar man data? Peter kommer återkomma till det här med flera, så jag, jag försöker vara kort här. Ansvar för åtkomst. Där kan man antingen ha ett deponi. Det vill säga att alla, om kommunerna ska slippa, att, vi vill ju inte att det här ska bli ett konsultgarage? att 274, 274 kommuner ska tvingas göra stora insatser med konsulter. Då kan det vara så att man, lägger ett, att man deponerar det här hos Sveriges kommuner och landsting till exempel, eller punkt.se eller någon aktör. Man bara lägger upp en stor databank av data. Det är också aldrig tänkt här att, att data som redan idag är sekretessbelagda, till exempel sociala uppgifter och så vidare. Det är inte tänkt att lägga ut dem. Utan här pratar man om saker som redan idag man skulle få ut som offentlig handling. Avgiftsförordningen är också lite besvärlig. Att avgiftsförordningen äh, är ju konstruerad när folk begärde papperskopior. Så att de pengarna får myndigheten behålla själva, traditionellt, och göra vad de vill med. Äh, problemet blir ju då att det här är ett sådant enormt incitament att självkommersialisera det här. Därför att man, man kan, det här är pengar man kan täcka underskott i annan verksamhet med. Och så här. Det är rätt kul pengar om man är i förvaltningen. <hör> uh, vad innebär detta för medborgarna? Offentlig sektors informationsövertag bryts, som ger insyn. Förändrade beteende och lägre kostnader. Uh, uh, jag brukar ta provinsen uh, Alberta i Kanada. De säger provinsen, de är mycket noga med i Kanada, de, de lägger ut alla reseräkningar från sina topptjänstemän på nätet. Och vad leder det här till? då ja, Det ser man ju liksom, man läser deras reseräkningar. Och dagens verkar jättegod. Va? Så Man får ett beteende där folk lägger sig, alltså man lägger sig inte längre på 275 dollars hotell, För Man vet då att det sitter ett par tusen arga pensionärer och kollar det där. Va? Och då blir det liv i holken. Så då ligger man på ett hotell som kostar 75, 80, 110 dollar. Man får alltså direkt här beteende. Jag tar det som exempel på här beteende. Men en stor möjlighet med att öppna data också att inte bara medborgarna utan även verksamheter kan jämföra sig med varandra. Som äh, till exempel om någon kommunal verksamhet, badhus, bibliotek. Kommuner kan jämföra sig med likartade kommuner. Typ äh, Skinskatteberg, Bräcke eller något i den Som man direkt kan känna av. Så det här gör också möjlighet, möjlighet också för samköp. Till exempel. Man ser andra kommuner. Wow, köper ni däck för 272 000? Vi kan identifiera undermålig offentlig verksamhet. Den, öppna, för den här informationen. Men, och så, I och med att informationen kommer alltså människor kunna jobba med och det kommer alltså stärka folkrörelser och civilsamhälle. Med den här informationen om samhället och hur samhället fungerar så kan alla från PRO till skattebetalarna säga att du vet, går man ut i mycket data så kommer man hitta det man vill hitta. Det är så. Får man avancera lite fram och tillbaka. så. Så att det, det, det blir alltså en, här kan alltså mynd, eh, civilsamhälle och folkrörelser få nya, ny livskraft, nya incitament och driva sina frågor. Sen ger det möjlighet för entreprenörer och innovatörer att skapa tjänster. Jättesunkigskola.se. <laughs> som samman skoldata som man inte ska bosätta sig i en kommun då, som har en värdelös skola. Till Vilket också påverkar samhället för då kommer de kommunerna som hamnar på jättesunkiskola.se och fundera vad de håller på med. Okej, okay. då säger jag tack för jag kommer vara kort här.